En tidigare deltagare i norska Paradise Hotel har dömts för våldtäkt av minderårig. Nu plockas säsongen ner från Viaplay, rapporterar norska VG. Mannen har dömts till fyra år och fem månaders fängelse rapporterar norska VG. Mannen var under utredning när han deltog i reality-serien. Den tidigare deltagaren erkände under en tidigare rättegång att han ljugit för produktionsbolaget och inte berättat att han var under polisutredning. Till VG säger mannens advokat att han fortsatt nekar till anklagelserna och att man kommer att överklaga domen. Min klient står fast vid det han tidigare har hävdat att han inte gjort detta. Han har inte haft något sexuellt umgänge med målsägande, säger hans advokat. Det efter att ha varit åtalad under tiden programmet spelades in. Kent Kristensson som är nordisk programdirektör på Nent, säger efter att vi fått kännedom om domen så har vi beslutat att ta bort säsongen där deltagaren är med från Viaplay och Viafree. Säsongen där mannen medverkar har nu plockats ner från stream streamingtjänsterna i Norge. I fjol plockades även den senaste säsongen av svenska Paradise Hotel ner från Viaplay efter att Expressens Norr Svensson avslöjat att flera deltagare vittnat om sexuella övergrepp under inspelningen. Mediebolaget Nent, som är beställare av programmet polisanmälde händelserna tillsammans med kvinnorna som trätt fram.